Hallå allesammans, vi är tillbaka med en ny racefilm och den här gången har vi varit i Västerås och kört en ny SM-deltävling. Det är runda nummer 5 och jag låg femma inför den här tävlingen i totalen och vi kikar på hur det såg ut, om jag behåller den platsen eller vad jag håller på med. Träningen och tidskvalet kändes riktigt bra. Jag kom in väldigt bra i banan och fick väldigt bra flyt med både hojen och fjädringen. Och jag satt en fjärde tid på tidskvalet, vilket är min bästa tid på SM i år. Så jag var riktigt nöjd med den. Det första heatet på lördagen så var jag väldigt nervös, men jag kände ändå att det skulle bli ett riktigt bra heat. Jag gjorde en väldigt bra start, så jag var tvåa efter tre kurvor, så låg jag tvåa i ungefär 2-3 varv. Sen så blev jag omkörd av 2 stycken samtidigt och jag blev lite uttryckt av den första, så jag låg 4 och sen körde jag upp mig till 3, och när det var 3 varv kvar hade precis märkt att jag hade en hyfsat klar i tredje plats och burpade lite i en kurva, så jag tappade 2 placeringar och blev 5 in i mål.
för det första heatet på söndagen så kände jag att kroppen var, kände sig i bra form. Jag var redo inför racet och jag var väldigt förhoppningsfull inför heatet efter gårdagens race. Men jag kom ut ungefär som nia på första varvet och det är väl ändå helt okej. Men sen så hade jag inte jättebra flyt, men jag fick upp mer och mer flyt inför slutet på heatet och kom om upp till åttonde plats och sen upp till sjunde plats och sen på sista varvet så skulle jag köra om och så jag kom på sjätte plats, men då gick jag omkull och fick ett framutsläpp, men jag kom in som nia in i mål. Då var det dags för sista IT för den här helgen och jag gick med en bild i huvudet om att jag inte skulle ramla någon gång. Men jag kom ut ungefär som 13 i starten och var väl inte jättenöjd med det. Och sen klättrade jag upp till 10 då jag vurpar efter ungefär 7 varv eller något. Och sen så jag var nere på 12:e plats och sen så klättrade jag upp mig till 11:e plats och vurpar igen. Så jag var nere på 13 igen typ. Och sen kör jag upp mig så jag ligger 8 och är på väg om sjunde placeringen på sista varvet. Då är den bromsat till mitt framhjul och jag har också bromsat stopp. Så jag tappade 2 placeringar och kom in som 11 i mål, vilket jag inte är jättenöjd med. Men jag fick med mig poäng i alla fall.
Jag slutade på en sjunde plats totalt för den här helgen och är inte jättenöjd med mina krascher och sånt. Men körningen kändes bra och jag får ta med mig det. Det som var bra, typ tidskvalet är jag jättenöjd med. Och sen körningen, farten fanns där. Och det är bara att bygga efter det. Så laddar vi om inför nästa tävling. Och jag får tacka så jättemycket att ni har kollat. Ni får jättegärna tumma upp, prenumerera. Och så syns vi till nästa tävling. Hej då!